22,09 ett pris ändras från 20, 100 kronor till 250 kronor. Beräkna ändringen i procent. Så jag ska använda den här triangeln först. Så har vi A. Gamla värde. Som är 200 kronor. Ja, 200 kronor. Nya värde. Som är 250 kronor. Och skillnaden. Som är 250. Så tar jag med 200. Eller 50 kronor. Kronor kanske skriver jag här. Jag är lite fet noga på den. Och det ska vi räkna förändringen. Och det ska vara skillnaden dividerat med det gamla värdet. Så har vi 50 dividerat med 200. Så om vi dividerar alla med 50. Eller täljaren och nämnaren med 50 så får vi en fjärdedel då. Eller kanske det lättare. Jag tror det är lättare att göra så här. Oj, just det, jag har möte. Okej, kanske det är lättare att göra så här. Då har jag 200. Nej. Alla, vad händer med mig nu? Jag blev störd. Okej. 50. 200. Om vi dividerar det med 2. 2. Så får jag 25 där. Precis, det är den som jag vill komma fram. Då har jag 25% direkt. Så den har ökat med 25%. Ökning i procent. Bra. Så jag tar B. Hoppas att ni ser fortfarande vad jag skriver trots att det är små. Gamla värde, lite större kanske. Gamla värde är det 250 till 200. Den här gången 250 kronor. Nya värde är 200 kronor. Skillnaden är fortfarande 50. Jag ska inte skriva något mer. Jag skriver förändringen bara. Förändringen. Så har vi. Det är skillnaden som är 50. Den här gången har jag 150. Som är gamla värde. Som jag dividerade med. Nu kanske det är lättare. Med 10. Med 10 så får jag 5 25-delar. Om jag ska förlänga det med 4 så får jag 20 av 100-delar. Alltså 20% minskning av det här. Så. Så ser ni att det är inte exakt samma trots att vi pratar om samma skillnaden. Det är jätteviktigt att ni måste veta vad som är gammalt värde. Vi ser. Vi ser C. Varför blir det inte... Nej, varför blir det inte... Det inte blir samma svar i A och B. Jo, det är på grund av vårt gamla värde. Det är på grund av det. Vad säger det är en bok? En ändring jämförs alltid med det gamla priset, alltså det gamla värdet. Som jag har berättat redan då. Okej, annat sätt att räkna. Så har vi här A, förändringen, är lika med nya värde för i A, det här, 250. Dividerat med 200, gamla värde. Och då dividerar vi med det med 2. Dividerar vi med det med 2 så får vi. Vad blir det? 125. Oj, varför blev jag
så blir det 125%. Så förändringen då. Är 125%. Så tar jag med 100%. Så får jag 25%. Som vi fick det i där också. Så vi tar B. Förändringsfaktor är lika med. Den här gången det är 200 med 250. Som jag dividerar det med kanske med 10. Med 10 så får jag 20 av 25. Förlänger jag med 4 så får jag 80 av 25. Nej. Det läggs inte. Av 100 så får jag 80%. Så förändringen så har jag 100% först, så trär med 80%, så får jag 20%. Så fick jag likadant som vi har haft här och där.